Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Invändigt nummer 1, Chased. Utifrån kommer nummer 3, Frost Tabak, 6 dollar Dream. Men in i första kurvan är det nummer 1, Chased. Favoriten som är i ledningen. Med nummer 5, Oops Face i rygg. Utvändigt är nummer 3, Frost Tabak. Som fjärde häst nummer 6, Dollar Dream. Invändigt sedan nummer 2, Contest PD i andra spår 7, Spotlight Vixie. Som i sin rygg har nummer 11, Silver Fashion. Första 500 meterna efter en 11,2. Drygt 1500 meter återstår. Favoriten 1, Chased leder med nummer 5, Oops Face i rygg. Första häst i andra spåret 3, Frost Tabak. I rygg där finns nummer 6, Dollar Dream. Tredje par invändigt sedan för nummer 2, Countess PD. I andra spår finns 7, Spotlight Vixie. Där bakom nummer 11, Silver Fashion. 1, Chased leder. Strax framme vid passering 1000 meter som då har öppnats efter en 15,5. Har nummer 3 Frost Tabak på utsidan. I andra par 5 Oops Face och 6 Dollar Dream. Sedan 2 Contest PD, 7 Spotlight Vixie. Fjärde par invändigt för 12 Art Detective. I andra spår 11 Silver Fashion. Sedan invändigt 9 Reality Star. I andra spår 10 Andersand. Avslutar jag sedan nummer 8 Besplatno Tiki. Ut på sista bort till långsidan, 800 meter återstår. Favoriten är Chased leder allt jämt och kommer attack i tredje spår från nummer 6, Dollar Dream. Med där bakom då 7 Spotlight Vixie. 1 Chased med 3 Frost Tabak snett utvändigt. Ryggledaren för 5 Oops Face. Fjärde häst 6 Dollar Dream. Mellan hästar 2 Countess CD. PD. Sedan i tredje spår 7 Spotlight Vixie. Fram invändigt 12 Art Detective. Hästarna är inne i slutsvängen med favoriten 1 Chased. Före 5 Oops Face, 3 Frost Tabak. Långt ut angriper 7 Spotlight Vixie. Mellan hästar finns 12 Art Detective, utvändigt är 6 Dollar Dream. Men först in på upploppet favoriten 1 Chased. Långt ut kommer 7 Spotlight Vixie. 1 Chased leder. Före 5 Oops Face och 7 Spotlight Vixie. 1 Chased, 5 Oops Face, 7 Spotlight Vixie, 5 Oops Face, fram utvändigt nummer 1 Chased och avgör det, 5 Oops Face.